Välkomna till Halv åtta-nyheterna med mig, Lars Eriksson. Vi börjar med uppgifter om det nya med mera-kortet. Jämfört mot tidigare kort ger det nya kortet ännu fler rabatter. Dessutom kan man nu få jackpot 2 gånger per år då poängen dubblas. Detta har väckt starka reaktioner runt om i världen. Ska vi ha den fansen? Ja! Vi fortsätter med nyheten om med mera kortet. Vår reporter Lasse Eriksson befinner sig just nu i Globen, där medlemmarna som grädde på moset ska få uppleva The Show of Christmas. Lasse, hör du mig? Jag hör dig. Jag står här på Globen med Konsumentföreningen Stockholms vd, Lars Lasse Eriksson. Berätta, vad händer här ikväll? Ikväll är det The Show of Christmas med fantastiska artister och 15 000 förväntansfulla medlemmar. Så du får ursäkta, jag måste faktiskt gå in och hälsa dem välkomna. Bara en fråga. Du är lik någon. Har du en bror? Nej, men en syster. Ja, då är det henne jag har träffat. Lycka till. Tack. Det var allt. Åter till studion. Det var allt från nyheterna. Stanna kvar i den här kanalen, för nu börjar The Show of Christmas.